Här ser du ett av mina projekt i Final Cut. och Jag ska ge dig en rundtur bland programmets fyra baspaneler. Bläddraren, Browser, Monitorn, Viewer, Tidslinjen, Timeline och Inspekteraren, Inspector. Din bläddrare, Browser, uppe till vänster är platsen där du organiserar allt. Här har du videofiler, stillbilder och ljud som du har importerat. Och det är också här du hittar dina projektfiler och strukturerar alla dina projekt i en mappstruktur som Final Cut kallar för Bibliotek och event. Du kan också skapa ordning här genom att göra egna mappar i dina event. Till höger är min monitor Viewer. Och den spelar upp mina videofiler, både från bläddraren, om jag klickar på en videofil här, Och monitorn spelar också upp ifrån min tidslinje. Så om jag klickar här och trycker på play. I utställningen. Eh. Så ser jag vad jag har skapat och redigerat ihop nere på tidslinjen i min monitor. Tidslinjen, timeline då. Ja, det är här det händer. Här gör du all redigering, du kortar ned videoklipp och ändrar ordning. Men vad du än gör med dina videoklipp på tidslinjen så finns alltid din importerade fil kvar i din bläddrare. På tidslinjen har jag en primär storyline och till den har jag möjlighet att sammankoppla fler videoklipp och ljud som hamnar över eller under min primära storyline. Uppe till höger är inspekteraren, Inspector. Och här får jag information om det videoklipp som är markerat. Och jag kan också härifrån redigera effekter och ljud på mitt markerade videoklipp. Beroende på var i redigeringsprocessen du befinner dig kan du enkelt välja att dölja någon av panelerna. Och det gör du enklast med hjälp av knapparna högst upp. Här kan du ändra arbetsytan genom att dölja bläddraren, tidslinjen eller inspekteraren. Du kan välja att dölja upp till två paneler åt gången. Okej, okay, nu har du koll på programmets fyra huvudpaneler. Bläddraren, tidslinjen, monitorn och inspekteraren.